Jag får ofta frågan om det är svårt att redigera film. Och svaret är ja och absolut inte. För det beror helt på vad du vill försöka göra. De absoluta grundgrejerna du vill göra i en film. Plocka bort delar som inte blev bra, sätta ihop olika delar, lägga på lite text, lägga på lite musik. Det kan du göra. Jag lovar att du kan göra det. När jag visar någon ett videoredigeringsprogram för första gången så blir det lätt att personen känner sig överväldigad. För det finns så många menyer och så många knappar och så många funktioner. Och var ska man börja? Och för att vi ska komma runt den här känslan av att vara överväldigad så kommer jag alldeles strax här nu visa upp en film där jag har liksom animerat ett fake videoredigeringsprogram. Och vi kommer gå igenom lite kort vad man kan stoppa in i ett videoredigeringsprogram. Vad det finns för verktyg som du borde kunna räkna med att du har oavsett vilket verktyg du använder. Och hur en tidslinje brukar funka. Och sen bara lite om exportering. Så det är det vi kommer titta på. För det är faktiskt allt du behöver för att göra din första film. Så jag vill inte krångla till det mer, utan jag tänker att när jag i framtiden visar er olika videoredigeringsverktyg så vill jag kunna hänvisa tillbaka till den här filmen för er som känner så här, det är för mycket, jag vet inte var jag ska börja. Och om du bara greppar de här basala principerna så tror jag att du ganska snabbt kommer kunna liksom lägga till fler saker och få ordning på andra grejer. Men är du helt ny så är det här filmen för dig. Så låt mig förklara hur man redigerar film i ett videoredigeringsprogram utan att faktiskt öppna ett videoredigeringsprogram. Låt oss börja med vad vi kan stoppa in i programmet för att göra film. Video är det första och mest uppenbara vi stoppar in. Vilka videoformat som programmet kan hantera varierar. Om du har film i fel format så finns det program som du kan ladda ner som konverterar filmerna till andra format. Det andra vi kan stoppa in är bilder. Och de här bilderna kan vara med eller utan bakgrund. Och även här kan det finnas begränsningar på vilka filtyper som funkar. Men basala typer som PNG eller JPEG ska funka bra. Och det sista vi kan stoppa in är ljudfiler. MP3 är det format som kommer funka för de flesta program. Men vissa program kan även hantera andra typer av ljudfiler. Nu när vi vet vad vi kan stoppa in så ska vi titta närmare på de vanligaste verktygen som vi använder för att redigera film. Så en av de vanligaste sakerna vi kommer vilja göra är att klippa. Och för det finns det en funktion som brukar se ut som en sax eller ett rakblad. Och den används för att klippa i bilder, filmer och ljudfiler. Det brukar finnas en funktion för att lägga till text. Och i vissa program kan du dessutom ladda upp ditt eget typsnitt. Det brukar finnas en funktion för att beskära, förstora och förminska bilder. Det måste ju finnas någon typ av papperskorg, alternativt så kan du bara trycka delete så försvinner saker. Vanligtvis finns det en funktion för att duplicera. Och i många men inte alla fall så brukar du kunna ändra tempo på filmen så att den går snabbare eller långsammare. Det är också möjligt att programmet låter dig ta en slags skärmdump eller bild på det som visas i filmen. När du är på en specifik punkt i filmen. Ibland finns det funktioner för att göra undertexter, men beroende på vilket program du har så kanske du inte har det. Du kan naturligtvis använda textverktyget istället, men det kan vara lite omständigt. Vad ska vi då göra med vårt innehåll och våra verktyg? Jo, vi använder dem i en tidslinje. Så tidslinjen är där vi gör själva redigeringen. Och ofta så drar du bara innehållet från resurser och lägger dem på tidslinjen. Och så klickar du på verktygen och använder dem på tidslinjen. Tidslinjen är uppdelad i 2 delar. Den övre för bild och film och den undre för ljud. Och vissa saker innehåller både ljud och film. Så lägger du in till exempel ett filmklipp med ljud så kommer det lägga sig så att du ser ett spår i bilddelen och ett i ljuddelen. Men ditt program kommer veta att de hör ihop så att när du klipper den ena så kommer du klippa den andra, när du drar den kommer du dra den andra och så vidare. Så vidare du inte går in och aktivt tar bort den funktionen. I bilddelen så kan vi stapla bild och video på varandra. Och det som är på det lägsta spåret kommer ligga längst ner eller längst bak. Och sakerna du lägger dit kommer hamna ovanpå varandra i den ordningen som spåren ligger. Så vill du till exempel ha en pratbubbla ovanför din video, då vill du lägga videon underst och sen pratbubblan ovanpå.
Hur många spår du har tillgång till kan bero lite på ditt program. Du behöver inte faktiskt ha en inspelad film heller, utan du kan lägga till bara bilder i följd och sen ställer du in hur länge varje bild ska synas och så lägger du på en ljudfil. Eller teoretiskt sett kan du till och med skippa och lägga på en ljudfil. Det blir fortfarande en film i slutändan. Om vi går ner och tittar på ljud så låter vissa program dig bara ha 1 eller 2 spår, medan andra låter dig ha många fler. Du bör kunna justera ljudnivån på varje ljudspår separat för att få till exempel bra balans mellan talröst och bakgrundsmusik. Om du vill ha in många ljud kan det vara värt att använda ett ljudredigeringsprogram och sen exportera det som ett spår att ha i ditt videoredigeringsprogram. Du bör också ha möjlighet att stänga av ett visst ljudspår så att det inte hörs alls. Ovanför din tidslinje brukar du ha en förhandsvisning där du ser hur det kommer att se ut, ruta för ruta. När du ska göra dina egna filmer är en av de absolut första sakerna du kommer vilja göra att trimma. Du vill använda antingen brukar man kunna dra i kanterna för att ta bort lite, eller så vill man använda sitt klippverktyg för att ta bort framförallt i början och i slutet, men kanske också delar i mitten som du vill ta bort för att du sa något tokigt eller började om, eller det kom in någon i rummet och du vill bli av med det. Och har du spelat in med hyfsat bra ljud och ljus så kan det faktiskt vara så att du kan vara klar efter det här och ha en film som är helt användbar och redo att exporteras. Men en annan sak som du kanske vill göra tidigt, det är att lägga till delar från andra inspelningar eller andra bilder, eller bara flytta runt delarna så att de hamnar i den ordning du vill ha dem. Och vanligtvis så gör du bara det här genom att dra och släppa de olika klippen på tidslinjen och byta plats på dem. Om du använder fler filmklipp som är filmade på olika ställen så tänk att du kan behöva justera ljudvolymen på vissa av klippen så att det blir en jämn ljudnivå. Några enkla saker du säkert kommer vilja göra ganska tidigt är att lägga till text eller bilder ovanpå filmen. Och vill du verkligen ha ditt eget typsnitt men det inte går så kan du ofta skriva texten i ett annat program och spara som en bild utan bakgrund och sen kan du lägga in bilden där du vill ha din text och det kommer se ut som att du har skrivit din text. Det sista du gör är att du behöver exportera filmen. Och här kommer det också finnas olika möjligheter vad gäller videoformat beroende på vilket program. Men MP4 är alltid ett säkert kort om du inte vet vad du ska välja. Ibland får du massa alternativ och ibland har du inte så mycket alternativ alls. Och ärligt talat så är det här faktiskt allt du behöver ha koll på för att börja göra din egen film. Jag hoppas att ni nu känner er lite mindre överväldigade och att ni tänker att okej, det var inte så många verktyg. Jag tror att jag klarar det här. Och att ni därmed också hänger med mig in i framtiden där vi ska titta på olika videoredigeringsprogram. Varav några kostar dig absolut 0 kronor. Så jag hoppas att du är inspirerad och vill börja göra din egen film. Skriv jättegärna ner i kommentarerna. Tyckte du att det verkade lätt? Vill du börja redigera film? Vilket program funderar du på att använda? Och vad skulle du vilja att jag förklarade mer? Var det någonting du saknade i den här filmen som du kände som, men hur gör man den där grejen då? Lämna din kommentar så försöker jag komma tillbaka till det en annan gång. Och jag tänker bara lägga här nu lite på slutet. Bara en liten så här skärmdumpar från olika videoredigeringsprogram. Bara så att ni kan se liksom. Aha, så här skulle de kunna se ut om de var riktiga program. Med lite check musik eller någonting. Och så hoppas jag att ni trycker på den här glada tummen. Att ni gillar den här videon. Att ni prenumererar på den här kanalen. Och berättar om den här videon och kanalen för alla era vänner. Och känner ni någon som är lite tekniskt utmanad. Eller stressad över teknik. Men som skulle vilja eller behöver för sitt arbete kunna göra film. Så får ni jättegärna hänvisa dem till den här videon. Alright, ha det bra. Hej! Så nu är ni behind the scenes här. För att nu är jag inne på det som är det sista steget. Det vill säga jag ska filma själva videon som kommer vara snutten som är innan det som är illustrerat och animerat och efter.